Välkommen till Gymkompaniets lager. Idag står vi här och ska gå igenom vårt power rack med diverse tillbehör som finns att köpa. Detta är min egna önskesammansättning den dagen jag får i ordning garagegymmet. Jag känner att här har man allt man behöver. Just nu har jag ett par hantlar. Det känns lite... Och en kryssdragshalva som inte är uppmonterad. Men känns lite löjligt med tanke på att vi ändå har det här bolaget. Men i alla fall, idag ska vi gå igenom en power rack och allting som finns med denna. Denna heter Power Rack Premium. Den är testad för 500 kilo, så det är bara att slänga på grejer. Och fördelen med en power rack jämfört med en half rack eller en skivstångsställning är ju att det kan kännas ännu lite tryggare, kan man väl säga, om man står här inne och knäböjer och behöver fejla så att säga och släppa skivstången, så är det ju väldigt, väldigt trygg. Ja. Vi kan börja med också att säga att Power Rack Premium Recoil. Så detta är vår egen framtagna Power Rack. Och lite extra tjocka stolpar, lite tjockare metall, bara för att det verkar kännas stabilt när man kör. Ja. En av fördelarna med det här Power Racket är att den är så pass tung, jag tror den är 156 kilo. Så det är en tung klump. Den behöver inte bultas ner. Men man kan göra. Exakt. Varje ben har en fot med hål i så att du kan bulta ner i marken om du vill. Det behövs absolut inte. Och det här är också, så som den är nu, är med alla tillbehör vi har till. Ja. Så det är väldigt schysst för att då finns det både jammer arms, monolift-tillbehör och säkerhetsremmar. Och bakom Joel där så har vi en belt squat. Och här nere vid mig, om ni ser det, är en T-bar trainer. Yeah. Så att här är ju verkligen allting man behöver. Och till grunduppsättningen till den här så följer du med säkerhetsarmar. Men då är det såna här säkerhetsarmar. Som man roller, som man trä genom hålen. Och de pallar också extremt mycket. Men jag personligen gillar remmarna för att lite enklare att flytta, lite skönare. Det låter inte lika mycket heller om du släpper 200 kilo när du kör knäböj, vilket är väldigt skönt. Vi kan ju gå igenom power racken i grundutförandet. Kommer ju med, du har ju kinstång, du har ju dubbel kinstång där bak. Ja. På den nya uppdaterade modellen som är på hemsidan nu så är det siffror på hålen så att du enkelt ska kunna hitta vart du ska ställa in säkerhetsarmar och J-hooks. Robin kommer med J-hooksen här. För de här är med i grundutförandet, det är ju inte monolift-tillbehören utan alla tillbehören kommer ju separat. Men normalt sett så har du ju vanliga J-hooks, ja. Och du har den rullande säkerhetsarmen. Sen har vi även sån här J-hooks med rollers som är väldigt, väldigt bekväma. Lite säkrare, lite skönare och framförallt just att man kan rulla är väldigt, väldigt bekvämt. Du kan centrera upp utan problem. Men vi kan väl gå igenom de olika tillbehören som kanske är kul att titta på. Ja. Ja. En personlig favorit är ju domma. Även om jag sällan ser dem på gymmen. Men de är ju otroligt härliga att göra allt möjligt i. Jag som är lite dålig på axelpressar hade ju gärna haft såna här istället för hantelpress. Man kan lägga på vikter om man är starkare än vad jag är. Du kan göra olika sorters roddar. Du kan göra lite alla möjliga goa övningar. Det som är väldigt bra med det är att de är enkla att flytta. Man drar ut. Sen om man ett grepp här bak ska man åka ner. Och ska man köra vad med. Och egentligen det enda som stoppar den här är fantasin. För att du kan ju köra allting från, som Joel sa, du kan köra roddar. Du kan köra, om du har en bänk under, kan du köra pressa, bröstpress, bänkpress. Jag har sett typ stående utfall med liknande. Så att, här är det verkligen, det är egentligen bara fantasin som sätter stopp för vad du kan och inte kan göra, skulle jag säga. Vad har vi med, Joel? Vi har säkerhetsremmarna. Är ju någonting man kanske oftast ser på strongman-gym, styrkelyft-gym, skulle jag säga. Riktiga gym. Och fördelen med dem är att det inte blir så hemskt när man släpper ner. Det låter inte så mycket och man får en lite mjukare mottagning, eller vad man ska säga. Om vi släpper, jag hade nästan velat ha den här bara för att kunna visa monoliften sen, men om man släpper en skivstång på så blir det en mjukare släpp än om vi släpper dem på armar. Då kommer det smälla i. Då låter det väldigt, väldigt gött. Ja.
Och sen också är de väldigt sköna för att de skadar eller inte skivstången. Nej. Säkerhetsarmarna är av metall, vilket gör att det kommer lämna lite märken, det kommer låta lite mer. Och skivstången i sig tar lite mer skada. Släpper du dem på den här så kan du ha 300-400 kilo på den och släppa. Och det kommer inte låta spela mycket liksom. Ja. Och det lämnar heller inga märken på skivstången. Ja. Vi kan kika lite på... Ska vi lyfta upp den? Vi får hjälpa så. Om vi tittar på monolift-tillbehören. Vi får väl göra en close-up på detta sen kanske. Ja. Men monolift-tillbehören är ju också någonting som man oftast ser på de lite bättre gymmen eller riktiga lyftargym. Då. Och fördelen är ju att de slår av när du lyfter ut skivstången. Mm. Och då slipper du göra det här backandet. För att vanligtvis så blir det ju att man får lyfta av skivstången. Nu är jag lite kört, fientvärd. Och sen behöver du backa. Ja. Men med de här monolift så är det egentligen att du kan stå, du lyfter av och sen kan du bara gå ner och köra knäböj direkt. Ja. Vilket är väldigt, väldigt skönt när du kör väldigt tungt till exempel, så vill du inte behöva stå där med skivstången och du behöver röra dig och stappla, utan du kan gå in, ställa in position med benen, känna att du har en bra position, ta av skivstången, lyfta upp den och sen bara gå ner direkt och köra knäböj. Ja, och, det är grymt underskattat. Ja, det är väldigt, väldigt underskattat. Och, knäböj är en av mina favoritövningar och det är lite jobbigt när du börjar komma upp och köra 200 kilo och uppåt när du kör knäböj och du ska ut och stappla med de här. Ja. Det är väldigt, väldigt bekvämt och tyvärr, som jag sa, inte alla gym som har det. Nej. En enkel, billig liten adapter som finns är ju en sån här T-bar trainer. Finns ju också andra modeller där man sätter i en viktskiva, men det är väldigt skönt att den sitter fast och inte kan hoppa runt. Här kan du göra olika skivstångsrotationer för bålövningar. Du stoppar i en skivstång här. Du har ju de här vanliga som du säkert har sett PT-arna gör. Yeah. Annars har du ju en klassiker där du sätter i skivstången, står med ett roddantag och kör. Ja. Vanliga roddar liksom. Ja, det är ju en fantastisk övning. Mm. Och den sista vi har då är ju köra beltsquaten. Yes. Som har blivit väldigt, väldigt, väldigt populär på de senaste åren. Låter. Jag väntar med den tills du har pratat klart, för det låter lite grann. Vad snällt du gör. Beltsquaten har blivit väldigt, väldigt populär på de senaste åren. För att man påverkar inte nacken och axlarna och ryggraden på samma sätt när man kör. Så man kan köra väldigt, väldigt tungt för att det blir en knäböjsliknande rörelse. Väldigt skön i den för att allting sitter runt höften och benen och neråt. Så det blir inte... Har du ont i nacken, problem med axlar och så här, så är det ingen tyngd på dina axlar, vilket är väldigt, väldigt skönt. Om man är som jag har nackspärr idag. Det är därför jag tittar lite konstigt. Ja. men då kan man ha en sån här. Fördelen också med en sån här adapter är ju att en beltsquat normalt sett kostar lite pengar och den tar lite plats. Men har du en adapter så sätter du bara på den på din power rack helt enkelt. Och du har ju ett bälte som du sätter på och nu gör jag så här. Det låter mycket så jag gör så här. Fördelen med denna och vissa andra modeller är att när du lyfter så lassar den av automatiskt så att du inte behöver göra något konstigt. Och sen så fäller du bara upp när det är dags att ställa sig. Och det gör ju att övningen blir väldigt harmonisk och trevlig. Väldigt enkel att utföra. Man behöver inte tänka på någonting utan du bara tar tag i en, lyfter upp och så släpper den och så kan du bara köra. Ja. Sen när du är klar tar du bara tag och ställer upp den igen. Exakt. Jag tror att det var alla tillbehör för denna varianten. Power Rack Premium Recoil. Ja, har ni några frågor så är det bara skriva eller höra av er till oss. Vi svarar mer än gärna. Vi kommer även sälja den i det här fulla utförandet. Yes. Så nu vet att det kommer upp. Ja, vi tackar för oss. Tack så mycket.